gammal för du bor i Näsgruvan? Nej, inte i Näsgruvan. Jag var ju bara 8 år när vi kom hit. Ja, men det. Jag var ju med mina föräldrar, eller farsan och mina bröder. Ja, och din pappa hette? Erik Andersson. Erik Andersson, ja. Så att... Och prästen uppe i Dalarna som sa att ni skulle heta Bertilsson. Ja, det var hela så. Hela barnskåken. Ja. Då frågade jag alltid varför vi heter Bertilsson, ja. Och vi är farsan och morsan Andersson. Ja. Men det var ju så här, prästen hade föreslagit då att det var så tråkigt namn det här Andersson. Ja. Du kan ju ta Bertilsson, sa han. Ja, ja. Och det har jag fått fråga varenda gång alltså. Ja, men din far han fick heta Andersson. Ja, men det var Andersson. Långerik kallar de han för. Jaha. Ja, han var ganska stor och kraftig. När man, ja. De bodde nere vid Rosenberg. Ja, Brånäs Rosenberg, ja. Ja, just det. Mm. Bertil är min bror och Bert är min bror. Jaha, just det. Ja, så att det som var på bilden där, det var Bert. Inte okay. Bertil som det stod. Det är bra, det ska ja. Vi rätta till. Ja, ja. Vi börjar nu från 8 år. Då var det en liten parvel. Ja, men då flyttade vi hit från intrånget. Farsan fick ju jobb i gruvorna här. Man lyssnar ju när de är vuxna pratar. Och de tjänar ju dubbelt så mycket här då som... Det var uppe i intrånget. Okay. Och Västa var generösa. Ja, men Konsten Jonsson. Ja, tydligen. Ja, men det var nog svårare att få folk hit. För det var ju så, vad ska jag säga. Det såg det sig ut i gruvan. Det var ganska bristfälligt. Och det var ganska stora risker att jobba i den här gruvan. Och gruvan uppe i intrånget där. Det var ju mycket mer utvecklade. Mycket mer säkerhetssystem på det. Där åkte du ju en hiss med grejer ner. Ja. Här stod du ju en tunna på kanten och parera för att du skulle komma ner. Ja. Så det var lite annorlunda. Hur gammal var du första gången du åkte tunnan? Jag tror det var 10 år, cirka. Då fick jag stå inne i tunnan. Ja, ja. Då stod gubbarna på sidan. Ja. Och sen stod de och parerade med väggen. Då för att det liksom, ju längre ner det kom, ju mer så var jag i tunnan. Det var inte mycket utrymme i det där schaktet. Ja, du kanske hade, som man bedömer, som en 50-60 cm på varje sida. Alltså, ja, ja, det var precis. Ja, ja, det var inte så mycket att vifta på. Ja, sen hade man en viss teknik så att det blev varken för mycket eller för lite, utan det funkar ganska bra. Stod du själv på tunnan på kanten? Nej, nej, det fick jag inte göra. Jag tänkte i senare år, då får du... Nej, jag var ju 14, när man var 13-14 där, då började mopederna komma och sådär. Ja, just det. Så då släppte man gruvan. Men om jag ska räkna rätt, ja, för 62 la man ner gruvan. Ja. Hur gammal var du då? Ja, jag är 45 då till 62. Ja, ja, då får man räkna 17. Ja, ja. Men jag var 14, 13, 14, då köpte jag moppe. Ja, just det. Och sen blev jag moppe och tjejer då kanske. Så det blev roligare än hur det var. Du var lite annorlunda. Ja, ja, men det var ju så de flesta köpte en moppe i den åldern. Ja. Det var ju inte så noga med åldrarna och den här grejerna. Så att det... Ja, men... Det var duktiga killar som jobbade där i gruvan. Ja, det var det. Vad han plockade som det heter. Ja, men det tror jag, för att många skulle nog vägra gå ner, även om det var gruvarbetare, så tror de skulle vägra gå ner. Ja. För det var så primitiva förhållanden skulle man säga. Ja, jag kände några av dem på den tiden. Det var rejäla killar. Ja, ja. Rätt så unga också. Bertil Pettersson kommer ihåg honom. Mycket bra. Var... Vi jobbar faktiskt ihop i Stockholm på tunnelbanan. Så när jag blev äldre, i 20-årsåldern där, då följde jag med brorsan och Bertil Pettersson upp och då byggde vi. Det var ju, ja, vi skyddsrum och vi jobbade åt militären, skyddsutrustning och sådär här. Och järnvägen, spårvägen där om man säger så. Så det var mycket. Så det är du som har byggt tunnelbanan? Ja, delvis kan jag säga. Ut mot Lidingö så har jag byggt en bit. Ja, det ska inte vara blyg. Nej. Ja, man kan inte ta för sig med mycket heller. Man ska ju visa sig, man kan titta och skryta. Var du bergsman eller jobbar med snickeri och sånt där tunnelbanan? Nej, jag var med och borrade och sprängde. Jaha. Ja, så att det var ju... Men du har aldrig gjort det i Sala? Nej, aldrig i Sala, utan det var bara här som följde med farsan. Exakt. Ja, precis. Då var han ju under 18 år. Ja, ja. Ja, du fick inte komma in först du var 20 år. Eller jobba. Först du var 18 kanske det var. Ja. Det är möjligt. Men 18-20 då så. Så var det inte så noga på den tiden. Allting. Man kollade ju inte allting så noga. Ja. Hur ska de ge det? Lägg på allting. Ja, men det är rätt intressant tycker jag att du följer pappas fotspår. Fast du jobbade aldrig här utan du jobbade i Stockholm. Ja, jag jobbade i Stockholm. Ja, ja.
Sen sjönk, så var det ju så när man jobbade under jord, då tjänar man ju rätt så bra. Mm. Jag vet, jag började ju hemma och de som jobbar här, de tjänar ju inte hälften av vad jag gjorde. Men sen blev det ju så att priserna sjönk ju på det här med bergjobb mer och mer. Så det fanns ju ingen anledning att jobba kvar. Utan du tjänar ju lika bra som du tog ett annat jobb. Så då liksom gick man ju över. För det var ju inget lättsamt jobb. Man gjorde det för pengarna. Det var ett problem. Absolut. Det där med silverpriserna också. Ja, så var det ju. Det fanns ju silver kvar enligt farsan och de här. Man satt ju och lyssnade. Men mycket, priserna mycket. Var ju så dåliga så det var inte lönsamt att bryta. Nej. Det var det handlade om. Sen fick de ju... Så har det varit genom tiderna, upp och ner. Ja, men så är det. Det bestämmer ju inte vi här i Sala. Priserna, nej. Det är internationellt. Ja. Så då menar jag på att det fanns ju... förbrytning då, fast det gick inte ekonomiskt ihop och då är det ju så att som när höll jag på att säga. Ja. Ja. Sen dog han ju, han direktören där uppe i Avesta strax efter. Och då skrev de i tidningen att han hade 75 miljoner på bankboken. Det är mycket på den tiden. Ja, det är fruktansvärda pengar. Ja. Men de delade ju med sig, för det vi bodde i huset där, det var ju ganska bekvämt ändå för den tiden. Vi var ju ändå prioriterade på något sätt. Ja. De tog hand om sina, vad ska jag säga, arbetare. Det gjorde de. De rustade husen. Ja. Nästan alla hus var de på och byggde om lite. Var någonstans bodde ni en gång till? Brunäs, Rosenberg. Rosenberg. Finns huset kvar? Ja. En av sönerna bor där nu. Ja. Fast de har byggt ut det, så nu är det lite större. Det är svårt att känna igen det, eller? Jag ska säga, ja, det gör det inte. Ja, nej. Det gör man inte om man inte vet om det. Men hur många bodde i Rosenberg? Vi bodde 7 stycken då i den lilla. Det var 3 rum och kök. Ja. Så det funkar ju. Ja, och sen hade vi huset bredvid. Det är inte det som huset där. Ja. Det bodde Erik Lind. Jaha. Och där fick ju Bertil och Bert flytta in sen när han flyttade. Okej. Då flyttade de in i det huset. Ja. Så att då blev vi ju bara 5 stycken kvar då i det andra. Ja. Och det räckte ju det, höll jag på att säga. Så att. Men man låg ju 3 stycken i ett rum faktiskt ibland. Ja. Så att, men det var ingenting. Ja, det var som det var. Jag tänkte på, det var ett hårt och slitsamt jobb. Hur var stämningen nere i gruvan? Skämtade de eller var de tysta? Eller nej, men jag tror att det var ju tuffare och hårdare jobb du har, ju mer sammansvetsad blir du. Det var ju 16 som jobbade direkt i gruvbrytningen. Ja. Sen var det lite folk i det yttre med transporter och sådär. Ja. Och el och allt. Mm. Och i smedjan och sådär. Ja. Men de här 16, det var riktigt duktiga karlar. Ja. De fick jobb alla där när de stängde gruvan här. Ja, men det var inget. Det tror jag att det var några problem. Och så att det är ett intressant fenomen, just som du säger, va? Att det var inga gnällspikar, utan här var det hugga i och det gjorde man tillsammans. Ja. Med glimten i ögat ibland. Men jag tror, ja absolut, det tyckte jag de hade för att jag tror det är att de hade en ganska mustig dialog, om man säger så. Det som var inte invigd riktigt kanske tyckte att de var lite osams. Men det var gud, det var hjärtligt. Ja, det var fint menat. Ja, det var det absolut. Alltså, det känner man igen. Och det är typiskt lite grabbhumor också, va? Den kan vara varm fast den känns lite grov i munnen, så att det är nog inte passande för alla att vara i närheten. Nej, men precis. Nej, de tycker det språket de hade kanske. Nej. Man hörde aldrig något käbbel sådär. Nej. Osämja. Nej, det tror jag inte. De var så beroende av varann så att jag tror inte det skulle funka. Utan du blir mer att du blir rädd om varann, extra rädd och se till att man skyddar varann och på det sättet. Ja, de kände så. Någon käbbel blev det kanske som alltid, men det var inga vanliga saker, det tror jag inte. Nej, det är klart att det, eftersom du fortsatte att gå pappas fotspår, så var det ju då något positivt med själva bergarbetet ändå. För jag som lekman som bara jobbar som trafiklärare och knappt blivit smutsig under naglarna, tänker ju liksom att wow, det där måste vara tufft och hårt och inget vidare. Va? Men det var bra betalt med den här. Ja, och sen var det så här att tiden gick fruktansvärt fort. Ja. Jag tycker det skulle vara så att det är ju en destruktiv miljö, så att det skulle, men alltså, jag hoppas den halvtimmen kvar så jag hinner färdigt det här. Ja. Så att vi slog ut 2 salvor då per skift på 8 timmar. Ja.
i en tunnelbana. Och det måste ju funka precis då. Exakt. Så att, ja, det var väl därför kanske. Nej, men jag trivde så länge jag var. Och klart det är ett tufft jobb. Ja. Det, så. Men jag vill då fråga, vad var det för likhet och vad var det för skillnad då mellan Bonnäsgruvan och tunnelbanan i Stockholm? Ja, men det är skillnad som natt och dag. Ja. Det var ju mycket bättre förhållanden. Och det var ju andra säkerhetssystem och sådana här grejer. Ja. Så det var ju liksom, det var ju farligt i och för sig. Ja. Men det var ju mycket bättre miljö. Ja. Och för luften. Kanske inte många tänker på gruvan. Den var ju vedervärdig. Det var den, ja. Dåligt syre och sen var det ju mycket rök. Det var svårt att ventilera. De här tunnlarna, det satt ju stora sådana här fläkttuber rätt in. Så där du jobbade framme, det var det frisk luft. Ja, ja. Sen tryckte de ju tillbaka gasen som låg här. Det var ju vi aldrig att jobba. Så det var, på det sättet var det ju väldigt skillnad. Ja. Precis. Och sen var det dåligt berg här, jag kanske var här nere också. Ja. Då stannar man ju upp och så göt man ju bågar så att det var liksom säkert. Ja, så kunde man gå förbi de dåliga partierna. Ja. Men där var det kanske mer noggrant i Stockholm än i Bonnäsgruvan. Vad sa du? Det var mer noggrant i Stockholm det var ju skillnad som natt och dag. Ja. För du har ju ett ras som vittnar om att det var inte så säkert. Nej, nej. Det är det raset som vi ser idag, va? Det finns ju ett hål. Ja. Nej, magasinerna, så de är stora som de gjorde där nere, de rasar ju in ibland också, som det märktes ju inte på ytan. Nej. Utan det rasar ju in i gruvan om man säger så. Nej, det var ingen säker miljö att jobba i. Så det här sprökna berget i Sala, det var ett problem faktiskt. Fast man fick inte prata om det. Det var vissa saker som man måste hålla tyst om, och särskilt brunnarna som blev tomma från vatten. Ja, jag vet. Man har hört talas om det. För de som hade djur och så. Ja. När man lärde sig mycket då på den tiden, när vi bodde här uppe i gruvan, då var det ju så att det fanns ju ingen tv. Och radio var inte så mycket. Då satt man ju ofta och pratade om kvällarna. Ja, då satt ju föräldrarna. Då fick man väldigt mycket insatsinformation. Jag tror inte de får idag. Nej. Vad var de tjänade i gruvarna? Vilka som gjorde vad? Och vad som skulle hända? Och om politik och allting sånt här. Det var mycket träffar och snack. Ja. Inte så mycket tv för den tiden. Nej, men det var en berättartradition som tyvärr har försvunnit. Genom det här mediala som vi har nu, tv och video och allt det här. Ja, men som jag tror är väldigt viktigt. För på lördagskvällarna, då gick ju farsan och morsan mot och spelade kort med Andersson som de hette. Och då var ju vi barn med där och lekte och allting. Så det var ju liksom, man satt ju aldrig och tittade på tv eller någon telefon. Man umgicks. Ja. Var ni liksom en samling där uppe på Rosenberg som umgicks på fritiden också? De hade ju sina spelkamrater och jag hade ju mina kompisar. Vi var ju fyra stycken som bodde där. Ja. Så vi höll ju alltid ihop, höll jag på att säga. Så att det blev ju så. Ja. Och sen var det ju inte så mycket. Farsan och morsan hade ju ingen bil. Nej. Och det var inte bara dem, det var ju många som inte hade bilar. Så att det blev ju hemomkrig med att skapa sin miljö, så att säga. Så att, men den gruvfogden som hade hand om det, de bestämde ju allting. De var ju högt över fjärdingsman och kyrkoherden och de här. Ja, just det. Så att han såg till, han sa det, har de ett sånt här jobb, det var väl snack om det där brunnen och blev för bortskämda, var det någon som tyckte. Men han sa det, men de jobben de har blir man aldrig bortskämd. Nej. Utan han ställde till så att allt han kunde göra, så var det fixat. Ja, förstående. Hade man inne toalett här på Rosenberg? Ja, vi hade en, så det hade man nog. Ni hade en, ja, okej. Ja, men olika under ransoneringstiden där, det var ju det ett tag, då hade han, slaktaren heter Lindmark, han har gjort upp med honom att det där bryr sig inte så mycket ut, utan du ser till att de får det de behöver. De behöver den mat, de jobbar så hårt så vi kan inte. Men ransoneringssyn, då är vi ner på 40-talet. Jag är ju född 45-50-talet. Ja. Men du bodde inte här? Ja, jag bodde kvar där till 8 år då. Ja. Och då kom de och då hade han med sig. Vi fick ju givetvis använda ransoneringsskorten. Jag vill bara kolla så att vi är rätt. När du berättar ransoneringssyn, då är ni i Dalarna. Ja. Så att, det var flera familjer från Dalarna som flyttade till Sala, va? Inte vad jag vet då. Det var ju vi då. Det är möjligt att det kom sen då, att de drog med sig, men det hade man väl ingen koll på riktigt. Nej. Så att. Ja, ni kunde er en sak.
när ni flyttade ner. Ja, de var ju duktiga. De var väl lite handplockade. Det blev väl så. För att skulle de ner i den gruvan, och kanske det krävdes lite mera, ja, jag vet inte, både mod och kunskap om man skulle gå ner i de gruvorna. Men det innebär att du börjar andra klass då när du börjar i Sala? Ja, det stämmer ganska bra det. Var någonstans gick du? Styrers. Styrarskola, ja, okej. Okay. Ja. Det är den som finns, byggnaden finns kvar idag. Ja, det står droppen i kula. Jag vet inte, vad var det än om de har något? De har någonting i det, det är bilar utanför, jag vet inte vad det är. Det var ju väldigt bra skola, det var ju väl ansedd. Det var fint, det var bra lärare. Ja, de var ju ansedda, och när vi kom ner till stan, då märkte man ju det faktiskt här. Jag kom ner i sjuan, att jag ska inte säga att vi kunde se mycket bättre. Man märkte så att jag hade lätt för det, för vi hade fått väldigt bra undervisning där. De var de kända för också. Ja. Så att, hade du i Järberg och... Ja då. Ja. Ja, många år där uppe i gruvan. Ja. Ja, menar du det? Ja. Kom. Ja, men du, om man tänker på skolan nu. Han kunde sitta och säga så här. Salberg, ja, där vet ju alla vad det är. Ja, ja. Jag ska säga, ni är som urblåsta ägg. Ni är fan dummare än Salberg, ja, era jävlar. Uppmuntrande. Ja. Ja, man, det var dåtidens pedagogik. Ja, nej. Det var inget, han var snäll, men han var hård. Så var det ju så att då fick de ju klappa till. Ja, ja. Och sen kunde de bara ta en nacksving på en och köra ut den ner i hallen. Och. Ja. Men jag kan säga så här, det var ju så att det fick man väl skylla sig själv. De var ju inget så att de gjorde någonting för att de tyckte det var roligt. Han var väl nästan tvungna, skulle jag tro. Så att, ja. Det var ju straff för någonting i varje fall. Ja, men så är det. Det var ingen det att gå hem och gnälla. Nej, ja. För då frågade de vad de har gjort. Ja. Så det gick inte. Nej, men det var ju bra. Det var bra skolor till det. Och det var ju känt för att vara bra också. Så. Var det många gruvarbetarbarn där? Nej, det var ju så här att alla som bodde i närhet, de var ju i skolan. De närmaste fick ju gå, ja. Nej, 56 tror jag. Ja, just det. Det var fyra gubbar som stängde eller bröt. Tog rätt på virken där skolan. Mm. Och så la de det i knäckt schaktslaven. Mm. Måste förvarat någonstans. Så skulle de bygga några sommarstugor. Mm. Det var mycket virke, timmer och plank. Och sen rasade laven. Och det där följde med nere i djupet. Aj, aj, aj. Det blev inga sommarstugor. Nej. Ja, sånt kan hända, höll jag på att säga. Men det var ändå så att på den tiden tog man vara på restmaterialet. Ja. Idag kör man bort den till återbruket, returen. Jo. Och så mycket som slängs, som skulle kunna användas. Ja, de tog ju reda på allt. Precis. Ja, så att... Så det var inte så mycket slit och släng. Nej, det fanns ju ingenting. Alltså, man tog ju rätt på det som gick att ta rätt på. Så att det kastas ingenting då. Nej. Man kan ju berätta en rolig grej. Det var ju ganska frisläpp på den tiden. Ja. Bredvid gruvstugan, ni vet var den är, och sen mot laven. Ja. Och bredvid gruvstugan, där låg en liten kur mot åhållet. Ja, där ligger en kur på 2x2 meter. Ja, ja. Och det låg det dynamit, tändare och tändhattar. Ja. Och sen var det bara en dörr och sen var det bara en haspe. Ja. Så det var helt öppet. Så, så var det i flera år. Vilken säkerhet. Ja. De hade användning av det när någon fyllde år där uppe. Ja, det smällde ganska ofta där. Det smällde klockan 4 på morgon. Ja. Och då vaknade ju hela husen. Då skulle man gissa vem det var som fyllde år. Ja. Man räknade smällarna, då visste man att den fyllde 60 år. Ja. 60 smällar. Mm. Nej, men du vet, vi var ju där ibland och lekte med det där. Och det var ju ganska farligt, så i 2-3 år... Tror jag det stod upp. Sen när vi kom en dag och skulle titta lite där, då satte jag Optimus låsen i plank. Ja, ja, då hade någon tyckt att det var lite för lättsinnigt att ha det öppet. Det var inte det lämpligaste stället. Nej, men jag ser det. Så det var alltså. Det var ju liksom inga... Men det finns inga spår av det huset. Nej, det är helt öppet. Det skulle inte bara ha spår. Ja. Ja, nej, inte det får vi tänka oss in. Ja, det får du tänka. Så man kan säga mellan Brunäsgruvan och ån. Ja, Brunäsgruvan, sen har du det. På ån, ja. Ja, precis. Där någonstans. Ja.
Så var det nog. Ja, det är så, ja. Spännande tillhåll. Ja, och Brunnäsgruvan, det är ett man minneblott. Det är bara ett hål. Det är knappt ett hål som man ser. Det är jag har inte varit uppe och lägga och titta, men förut var det bara ett brädgolv över. Ja, precis. Så att det är väl det som syns.